för 5 år sedan så visade en kompis en liten timmerstuga som han hade på sin mark. Och han är också väldigt intresserad av foto, så han frågade, kan vi göra något med den här? Ja, absolut, sa jag. Så började vi utveckla den lite och började mata fåglar och satt där och fotade hackspettar. Det tog 2,5 år och när vi kom dit en dag så var all fågelmat borta och vi insåg att det hade varit björn där. Och till slut så fick vi se björn och det var ju inte riktigt vad vi hade räknat med, men vi var ju jätteglada att det verkligen skedde. Så efter 2 år när vi har suttit där jättemycket så fick jag i stort sett kojan och starta björnskådning för gäster. Vilket har varit väldigt roligt att få visa det här för folk från hela världen faktiskt. Ja, här nere har vi Björngatan, kallar vi det för, den här stora öppningen. Där kommer ofta björnarna längst nerifrån och går uppåt. Sen har vi en stor stock där borta och där kommer de ofta också. Så det är liksom prioritet på den här sidan. Ser vi ofta räven. Jag kände att jag ville göra någonting annat och tänkte att jag ska försöka fota djur med vidvinkel. Så jag har tänkt och klurat och byggt en speciallåda som jag sätter ner min vanliga kamera i och kan sitta i gömsle och fota djur som kommer framför lådan. Björnen, eller vilket djur den är, måste vara exakt på den decimetern där jag vill ha djuret. Vilket är väldigt svårt att styra. Det går ju inte att styra. Det blir om det blir. Och samtidigt ska man då hinna trycka av precis i den tusendels sekunden när djuret står där. Så det är ett långt projekt innan man får bra, riktigt bra bilder. Jag kommer närmare lådan. Oh, nu provar jag. Gästrikland är ett fantastiskt ställe för djur och natur tycker jag. Här har det varit en björn i natt. Den har droppat lite. Jag önskar att alla som kommer, alla gäster skulle få se björn. Men naturligtvis så är det på naturens villkor. Och får man se en björn och hur den beter sig och om man råkar hosta till att den springer, så kanske man inser att det här djuret är inte så farligt. Det är inte ett djur som bara hoppar på människor hur som helst. De är rädda för oss och jag vill gärna att folk ska få se hur de beter sig i det vilda. Så hoppas jag att ni får en spännande natt. Och jag kommer och hämtar er imorgon 8:00. Så åker vi hem och äter frukost.